i Sverige. Det här är ju en nationell sändning. Studiefrämjandet och hundens vecka. Tack snälla för förtroendet, Studiefrämjandet. Och vad roligt att ni ger oss förutsättningar att prata om hund i en hel vecka. Underbart! Ikväll kommer ni få höra mig och prata. Ni kommer få se mina två hundar. Här är en utav dem. Det är min fina chefer, min bästa kompis. Han är med här ikväll. Jag har min andra bästa kompis bakom kameran och även fantastisk personal som hjälper oss här med tekniken och utrustningen. Man är ju aldrig ensam när det handlar om såna här föreläsningar, utan man är ju som verkligen ett team. Så tack snälla till er också som har riggat allting, så att ni lyssnare nu kan både titta och lyssna på mig här från Umeå, ända upp i Norrland. Jag heter Miriam Hopstadius och jag driver ett företag som heter Working Dog Stadius. Jag har tidigare jobbat i uniform men valde i mitten på 2018 att starta ett företag. Så här ser loggan ut för Working Dog Stadius. Det vi pratar om grundläggande är ofta kommunikationen. Hur kan man kommunicera med en hund genom att viska? Genom att använda sig utav olika verktyg. Jag imponeras mycket utav att vi kan använda oss utav oss själva. Såklart ska vi använda andra hjälpmedel också. Positiv förstärkning och liknande. Men jag tänker att det är väl fint om hunden ser upp till mig för att jag är jag. Här ser ni mig både på en häst. Och med en hund, och det är faktiskt samma hund som ligger här med mig idag här på mattan. Där är jag i uniform och har jobbat då som polis tidigare. Och här är jag på en K1-häst, en militärhäst som jag har ridit på. Syftet med att få vara med djur som jag har haft genom livet har alltid varit att jag vill bli ett med dem. Intentionen har alltid varit att min hund eller min häst ska se upp till mig. Att vi ska vara varandra nära. Jag tävlar också. Jag tycker det är jätteroligt att tävla. Och fånga poäng. Och träna inför mål och liknande. Men jag vill sätta grunden i att hunden vill vara hos mig för att jag är jag. Så, vem kan vi då hjälpa när vi har våra hundkurser? När vi pratar om kommunikation. Vi tänker att vi kan hjälpa både jakthunden och sällskapshunden och tävlingshunden och tjänstehunden. Alltså de flesta hundarna tror vi har en fördel i att få den här grunden. Grunden i kommunikationen. Där vi inte lägger till då bollarna och godis från start. Utan där vi kommunicerar för att jag är jag. Och att vi besvarar hunden utifrån det. Så den här föreläsningen handlar om kommunikation. Och hur vi ska besvara hunden utifrån den kommunikationen. Genom åren, jag fyller ändå 41 nästa gång, så har jag hört olika saker när man är ute på hundevenemang eller hundklubbar eller hundträningar eller hundgrupper. Och de här kommer jag slänga ut nu vad jag brukar höra ibland. Och det kan vara så att det är någon där ute som kanske känner igen sig. Jag hoppas på det. För det är saker som jag har snappat upp under åren. Det kan bland annat vara: du måste vara roligare. Alltså du måste vara roligare för din hund för att din hund ska lyssna på dig. Jag upplever väldigt ofta att människor skaffar sin hund för att de vill bli ett med sin hund. Alltså man köper sin hund och så kanske man köper de bästa försäkringarna, bästa viabädden. För att hunden någonstans ska vilja vara med oss för att vi är vi. Det jag ofta ser på mina kurser eller när jag är ute i olika hundevenemang. Det är att hunden strävar från ägaren. Alltså att man håller hunden i kopplet och att hunden vill sträva ut från ägaren. Och ibland när jag ber om att ägaren kanske ska släppa kopplet. Då ser man hur hunden nyfiket går ut och luktar på annat. Alltså hunden är inte så intresserad utav ägaren just där och då. Hörrni, ikväll kommer jag använda mig av väldigt breda penseldrag. Jag drar inte alla över en kam. Men jag tror att det är några som kommer känna igen sig där ute. Och då är en av de här kommentarerna: du måste vara roligare för att din hund ska tycka att du är rolig.
Där tror jag att det är vissa som känner igen sig. Du har inget ledarskap över din hund. Det är en annan sån kommentar. Och vad betyder egentligen det där ledarskap? Det är ju någonting som man använder väldigt ofta, tycker jag. Vad betyder det när man säger så? Vad vill man förmedla med det? Hunden ser inte dig som en resurs. Du måste vara konsekvent. Du behöver roligare belöningar. Du måste ställa krav på hunden. Förväntan är nyckeln. Timing. Du måste belöna eller korrigera i exakt rätt ögonblick för att hunden ska förstå. Det här är alltså några av de kommentarerna som jag har hört under åren. Och jag vet inte om jag blir så himla mycket klokare utav dem. Jag vet inte heller om de som får höra kommentaren blir så himla mycket klokare utav vad de ska göra utav den här informationen. Jag kommer ju också prata om en sån kommentar idag under den här föreläsningen. Men jag ska försöka på den här korta tiden, det är ju trots allt 1,5 timmar, ska jag försöka presentera den så pedagogiskt jag bara kan. Vi har en till. Ignorera fel beteenden och förstärk rätt beteende. Det jag svänger ut ikväll, det är bli ett med din hund. Jag vill att så många hundägare som möjligt ska kunna kommunicera med sin hund där de känner att de blir ett med sin hund. Där hunden söker er för att ni är ni. Och det tänker jag att det skapar man genom en god relation med sin hund, genom att kommunicera på hundars vis. Och där tänker jag, när hundar är tillsammans så kan man ofta titta på kroppsspråket, man kan titta på leken, det kanske är någon hund som lägger sig ner och viftar på svansen, det kanske är någon som spänner upp sig och tittar mot andra hundar och tänker, jag tänker inte leka idag med dig, och så vidare. De har ju ett fantastiskt kroppsspråk som jag tänker att vi borde lära oss mer utav från hundarna. Och genom att vi gör det så uppmärksammar vi hundens kommunikation. Och det är där jag tänker att vi ska besvara den på rätt sätt. Kom ihåg nu också att jag är från hästvärlden. I hästvärlden så pratar vi mera om sinnesstämningen på hästen. Vi pratar mera om att hästen ska vara lugn innan vi hanterar den. Den ska vara lugn när vi står på medellinjen. Nu är det några hästmänniskor där ute som kanske känner igen det jag pratar om. Att när vi ställer upp hästen på medellinjen och sätter in foten i stigbygeln så vill vi ha en häst som är lugn. Och med lugn så menar jag en häst som är mer i balans. Jag skulle även önska det med våra hundar. Att vi strävar efter att kommunicera på ett sätt så att vi får hunden i balans. Jag tror att en hund som är i balans är mer mottaglig för information. Och den hunden är faktiskt mer trygg, tror jag också. Istället för att det ska finnas en oro eller pip eller en frustration kring någonting. Det kanske låter luddigt där. Jag vet inte. Det kanske blir en till sån där kommentar eller mening. Men som sagt, jag hoppas att föreläsningen ger er lite mer verktyg. Eller att i alla fall få skrapa lite på ytan och prata om det här som absolut inte är revolutionerande. Det är snarare back to basic, för nu pratar ju inte jag om den senaste leksaken eller det bästa godiset eller den bästa lydnadsvästen som man kan använda sig utav, utan jag pratar faktiskt go back to basic. Här är stora skillnaden också som jag vill presentera. Vi kommer inte prata ikväll om metoder. Jag använder mig utav metoder när jag tränar hund eftersom jag tävlar och gör olika saker med min hund och tränar in cirkuskonster och liknande. Då använder jag mig massor med olika träningsvarianter och cirkuskonster, alltså hundträning och hunddressyr. Men det jag kommer prata om idag, det är relation och kommunikation. Positiv förstärkning, belöningsbaserad inlärning, det vet vi enligt forskning, det är det som gäller. Det funkar klockrent på de flesta hundarna. Det vet vi, det är jättebra och det använder jag mig också utav och många i våran hundvärld använder sig utav det. Och fortsätt att göra det om ni känner att det fungerar. Det jag brukar möta ibland, det är hundägare som kommer på konsultation hos mig som säger att vet du vad, när min hund gör utfall eller när min hund gör si eller när min hund gör så, då vill inte han ha något godis.
Och det är här jag tycker att vi ibland hamnar i att vi liksom biter oss själva i svansen. Vi behöver flera verktyg i våran verktygslåda. Men vi ska inte gå över mot obehag eller våld. För gör vi det, då kommer inte någon hund känna sig trygg eller vill vara oss nära. Vi vill ju göra det på ett positivt sätt. Ett tryggt sätt. Ett rättvist sätt. Så, hur bygger vi då den här relationen där vi känner att vi är ett? Vi tänker att vi bygger en relation, men att vi gärna bygger den utan att belöna hunden. Återigen, vi vill lära oss mer av hur hundarna kommunicerar till varandra. Och där tänker jag som ett tips till er nu som är ute i landet. När ni går på promenad, titta hur hunden ser ut som ni möter. Och titta på eran hund. Blev det någon skillnad i kroppsspråket innan hunden var där? Såg hunden ut på ett annorlunda sätt? Och när hundmötet skedde, blev det på ett annorlunda sätt? När ni hade hundmötet, spände du på kopplet och blev så här? Eller gick du lugnt förbi och sa hej till den andra hundägaren? Det är mycket sånt här som påverkar hur hunden tolkar oss utifrån kommunikation. Det här huset brukar vi visa för att kunna visualisera lite mer hur vi tänker kring det här och hur vi vill att det här ska landa ikväll. Utifrån förhoppningsvis så pedagogiskt som det går. Utifrån relation och kommunikation. Grunden i huset, alltså det här bruna, det är det viktigaste. Det är där vi bygger själva relationen, tänker vi. Det är den vi prioriterar, oavsett om jag får hem en valp eller ung hund eller en äldre hund eller problemhund eller vad vi nu kan kalla det. Så det är alltid det jag fokuserar på. Det är det absolut, absolut viktigaste. Och det är där vi ser också, som jag tolkar det som, att det är många hundar som kommunicerar mellan varandra och stärker varandras kommunikation. Och det är den jag vill lära mig mer utav. Och då brukar jag säga till mina kunder att det är som att min hund Hugger, han pratar finska och jag vill också lära mig att prata finska för att vi ska förstå varandra på så bra sätt som möjligt. Självaste huset, det är där vi är idag i hundvärlden. Och det är inga konstigheter. Det är det här vi använder oss utav när vi tränar våra hundar för att lära in cirkuskonster och liknande. Och det är jättebra. Jag vill gärna använda mig utav huset när jag vet att den här kommunikationen sitter. För att jag vill att den här kommunikationen ska göra att jag har en hund som är lugn. Precis som den här hästen som jag pratade om som stod rakt upp och ner utan att trampa och vara orolig och kanske känna sig lite orolig i kroppen och myror i brallan. Så vill jag att hästen ska känna sig lugn och trygg med mig när jag hanterar den och när jag ska kliva upp i sadeln. Precis på samma sätt vill jag kommunicera med min hund så att den ska känna sig lugn och balanserad och trygg innan jag påbörjar en inlärning för en cirkuskonst. Så i huset använder jag mig av massor med saker, roliga saker som jag kan driva upp hundarna i så att hundarna blir sugna på att jobba. Till slut så har jag taket. Och det är ju för mig lagstiftningen. Det handlar alltså om etik och moral. Det är inte okej att göra vissa saker mot hundarna. Och det är inte okej att förstöra en relation så att hunden inte vill vara hos oss. Utan den ska vi istället stärka genom relation och kommunikation. Och här finns det olika dressyrpolicies som vissa klubbar brukar ha och liknande som vi ska följa. Nyckeln till en god relation, tänker jag till er ute i landet nu, är att du som hundägare lär dig att läsa och förstå din hunds signaler och kommunikation. För att på hunden för så begripligt sätt som möjligt kunna kommunicera med den. Alltså i hästvärlden, nu lutar jag mig till hästvärlden igen. När vi har en häst och sitter på en häst och ska rida och kommunicera med den så tar vi tygen och ger eftergift. Nu överdriver jag lite, men för att skapa förståelse så kommunicerar vi genom att ta i tygen, eftergift. Ta i tygen, eftergift. Och det kan vara att vi även jobbar på andra olika sätt med ben, med kroppen. Jag har läst mycket hästböcker genom livet och även hundböcker. I hundvärlden så fastnar vi oftast i huset som ni såg tidigare. Alltså i metoderna. I hästvärlden så upplever jag att vi fastnar oftare, vilket jag uppskattar väldigt mycket, i känslan.
Hur lär man ut en känsla i att kommunicera, att få hästen på tygen? Då brukar man beskriva det i olika böcker. Jag tar ett exempel. När du rider i trav. Känn när du rider i trav att du ska ha som en byrålåda som skjuts ut med ett bowlingklot i. Känn att benen är som blöta handdukar. Känn att armarna är som brandslang som sprutar vatten. Och så vidare och så vidare. Så jag vill även i hundvärlden att vi pratar mer om känslan för att få hunden i rätt sinnesstämning och balans. Inför att kunna träna med cirkuskonsterna. Okej, då ska ni få se en film här på min dotter. Hon fyller 14 nästa gång, hon är 13,5. På filmen så är hon 5 år säger jag. Min man säger 6 år, han håller också på att jobba med hundar, min man. Vi är inte riktigt överens om det, men vi kan väl säga 5,5 då, så är vi halvers. Då kan vi sätta igång filmen. Här ser ni en schäfertik. Och ni vet hur det är med barn. Barn gör inte som man säger. Barn gör som man gör. Och det här var ju ganska många år sedan nu. Där våran dotter såg hur vi har hanterat den här schäfertiken. För det är en hund som inte vi hade från början. Vi har tagit hem drygt 50 hundar. Det är väl snart 60 till och med. Några av dem har varit problemhundar. Några hundar har vi rehabiliterat. Och den här tiken tog vi hem. Som sagt, vår dotter har sett i hur vi har hanterat hunden lugnt. Tagit i hunden lugnt för att få hunden att slappna av. Syftet är alltid att få hunden lugn. Syftet är aldrig att gå in i en konflikt eller ha något betvingande av något slag. Utan syftet är att vara så lugn. Så hon har ju inte med någon kraft här, kör ju då något betvingande. Utan hon jobbar sig igenom hunden precis som jag skulle ha gjort på en häst. Att jag jobbar med sinnesstämningen för att få hunden lugn. Så det var vår dotter här för många, många år sedan. Och det var ju då de här mobilkamerorna kom. Och min man har filmat det här och bara skickade upp mobilkameran. Så jag ber om ursäkt om det var dålig kvalitet. Men jag hoppas att ni har sett det ute i landet. Hästarna tycker jag är fantastiska djur. Och jag ser även där att vi ibland kan jobba med positiv förstärkning och med olika godis eller havre eller äpplen eller någonting. Vilket jag också tycker är fantastiskt. Det är klart att vi ska göra det och ge godbitar till hästarna. Men grunden i kommunikationen med hästen, det här är en K1-häst som jag red på in i stan i Stockholm, i Hagaparken. Grunden i kommunikationen är faktiskt att ta och ge eftergift, alltså att ge information och svara på informationen åt bägge hållen. Och tittar man på hästarna i hagen när ena kliar där någonstans, ja men då vet den andra att det kliar på mig här. Alltså man ger varandra information och man besvarar den kommunikationen. Ni kommer få se en till film här utifrån hantering och kommunikation. Och det här är för många herrans år sedan. Då bodde vi också i Stockholm, nu bor vi i Umeå, i fantastiska Norrland. Och då kommer ni få se den här hanteringen. Och då var vi inte lika skickliga som vi är idag. Då experimenterade vi oss fram med hur ska vi kommunicera. För vi har alltid eftersträvat, precis som i hästvärlden, att vara väldigt lugna när vi tar på våra djur. Alltså hästar och hundar, när man har kommunicerat med dem. Ingen av de här djuren tycker ju om när man är snabb eller man gör någonting hetsigt. Det tycker de inte om och då tar de direkt ett avstånd. Så här har vi experimenterat och det här är en film, som sagt var, min man är inte så mycket för sociala medier, då är det nog mera jag. Så jag har mycket filmer på min man men inte så mycket filmer på mig själv. Så här kommer ni se när min man hanterar en av våra hundar och det här är också en hund som vi tog hem i vuxen ålder. Den här hunden ställde mig som man säger, alltså han försvarade sig hemma hos oss i vårat hem. Så han bodde i hundgård då under den här perioden där min man ville stärka relationen. Så han hade varje dag så hanterade han hunden, han tittade på klorna och han tittade på tänderna just för att stärka relationen med att jag ska göra vissa saker på dig för att se att du är frisk. Och du ska inte bli rädd och du ska inte försvara dig utan du ska hålla dig lugn. Så här på filmen så kommer ni se
Och det är väl, vad kan det vara? Det är väl cirka 14 år sedan ish, någonting. Så kommer ni få se min man då när han kommunicerar och hur vi har kommit på det här och tänkt utifrån de här banorna. Så då kan vi köra igång filmen. Titta gärna på hundens signaler, tunga, svans, öron, vänd bort blicken, titta på Patrik. Titta hur mycket hunden gör i ett försök att kommunicera. Där Patrik är väldigt lugn med hanteringen och hunden försöker kommunicera till Patrik. När Patrik släpper, alltså där vi skulle säga ger eftergiften, då ser man hur den här hunden söker sig till Patrik. Och den här hunden jobbade som en tjänstehund då i Stockholm. För övrigt så är ju jag från tjänstehundsbranschen, det är ju det jag har jobbat med. Jag har jobbat i uniform sedan jag var 18. Så att vi har ju jobbat mycket med såna här hundar. Och här såg ni lite av öron, tunga, huvud och så vidare, hur hunden jobbar med att försöka besvara Patriks, min mans, kommunikation. Idag så skulle jag säga att det här var en väldigt trubbig kommunikation. Alltså han höll på väldigt länge och han var verkligen på och kladdade. Det skulle vi inte göra idag. Idag skulle vi försöka viska mycket mer, knappt ta i hunden. Det är faktiskt så vi jobbar på våra kommunikationskurser. Vi eftersträvar alltid att göra så lite kommunikation som möjligt för att hunden ska svara på den. Ni kommer också få se en kommunikation på avstånd. Och det är för att vi vill visa hur kommunikationen nu såg ut när ni såg våran dotter och när ni såg min man hantera. Här kommer ni se när vi tycker att kommunikationen börjar sätta sig lite mer. Och det här är inte lika många år sedan som den här filmen är ifrån. Det är väl ungefär kanske, vad kan det vara? 7-8 år sedan någonting. Och då kommer ni se hur vi har utvecklats i våra tänk där vi också nu kan använda oss av den här kommunikationen på avstånd. Och det ni kommer se på filmen här är att den här hunden tittar på någonting som vi inte vill att den ska titta på. Alltså att det kan vara då exempelvis att hunden börjar titta efter en annan hund eller hunden börjar engagera sig i någonting som vi känner att jag vill inte att du ska engagera dig i det. Jag vill att du ska vara ett med mig. För det är ju så i samhället att vi har ett ansvar. Och där tror jag att många hundägare med mig ikväll tänker att man kanske inte vill att ens hund ska göra utfall eller jaga rådjur eller någonting sånt. Utan man vill att hunden faktiskt ska besvara er kommunikation när ni kommunicerar. Men att det kanske inte alltid ska behöva hänga på att ni har bollarna med er för att hunden ska komma in på inkallning. Eller att ni har mer godis. Utan att hunden faktiskt ska svara för att ni är ni. Så nu ska ni få se den här filmen på avstånd och titta gärna då på hans kommunikation, alltså hans kroppsspråk då som han har till min man. Vi kör igång den filmen. Ni kommer få se filmen en gång till tänkte jag. Nu är det ingen ljud på den här filmen, men det som händer är att hunden tittar bort på någonting. Och min man säger åt hunden då, exempelvis ah, eller nej, eller ja, nu börjar jag prata med dig, jag pratar inte med dig, du har inte huvud. Säger någonting till hunden där inte hunden ska engagera sig i det där. Och när han säger det, då söker han sig till min man, alltså till hundägaren. Men inte för att hundägaren ska erbjuda någonting i en belöning, utan hunden söker sig nära för att de har skapat en relation utifrån att kommunicera på det här sättet. Så vi kan köra filmen en gång till och då tittar ni extra noga på hundens tunga. Där kom den. Så svarade hunden på att jag förstår vad du menar. Jag ska inte gå bort dit utan jag ska komma till dig. Du och jag. Och det är ju härligt att ha det så. Och ha en hund i balans. Eller vad säger du? Eller hur? Eller hur, Roger? Det är väl jättefint. Så, varför gör hunden saker? Och det kan ju vara så nu att jag slår in öppna dörrar här eller olåsta dörrar. Det kan ju vara vissa här i det här forumet som lyssnar ikväll som tycker att oj, det där fattade jag för länge sedan och det var helt onödig information för mig.
Då är det så. Jag tänker att den här föreläsningen ska vara för alla. Och då tänker jag att beskriva, varför gör hunden saker? Hur kommer det sig att hunden inte bara vill ligga på soffan hemma? Utan den vill faktiskt ut och göra saker. Hundarna, de reagerar ju faktiskt på instinkt. Genom sin drift, som vi säger. Och det är så vi tänker. Här är några utav dem. Jag kommer inte gå igenom allting ikväll. Utan jag tänker att vi ska bara skrapa lite på ytan ikväll. Hej, fin hund. Bytesdrift kommer vi gå igenom. Näringsdrift, försvarsdrift, könsdrift och socialdrift. Det jag saknar i hundvärlden idag, som jag tycker att vi borde prata mer om, det är den sociala driften. Vi pratar mycket om de andra drifterna och även såklart andra drifter som inte står med. Men vi pratar inte så mycket om det sociala och det skulle jag vilja stärka mer. Hundarna svarar som sagt på ett stimuli, på retning, och de vill ha en sluthandling i det. Alltså rådjur, och så vill de ha en sluthandling, kanske jag eller liknande. Och då ska jag gå igenom här lite snabbt i hur vi tänker kring drifter. Exempelvis sluthandling här, att hunden griper bollen. Bollen tas fram, och det kan ju vara att man tar fram en boll här. Att jag kanske stoppar ner handen i fickan kanske gör att hunden, jag förväntar mig någonting, du kanske har en boll eller godis, eller nu hade jag kanske någon godis. Jag hade en gammal godis, ja, den kan inte få. Bytesdrift, det är alltså att man tar fram bollen, och sluthandlingen är att hunden vill gripa den här bollen. Drift, näringsdrift, det var det vi såg nyss. Jag tar fram godis, eller en till godis. Jag måste tömma här innan vi ska visa lite uppvisning. Nu har jag ingen mer godis, jag lovar. Nu är det helt slut på godis. Nu är det helt slut på godis och grejer. Näringsdrift, och det kan också vara så här, när jag öppnar kylskåpet hemma. Ja, men det kanske hundarna har förväntan på, för de kanske brukar få en leverpastejsmacka där hemma. Då är det lukten av mat som gör att hunden vill äta kanske, just där och då. Försvarsdrift, det är ett hot som närmar sig. Ni kanske har en villatomt med staket. Det kanske är någon som passerar den här villatomten med staket. Då kanske er hund liksom börjar skälla eller morra. Svansen kanske åker upp. Musklerna kanske spänns. Ja, då har ju hunden kommunicerat att den är mer i försvarsdrift. Och vill då att avståndet till hotet ska öka. Det här hörni, som vi pratar om ikväll, det är den sociala driften. Och det handlar om kommunikation och hantering och besvara djuret utifrån det. Och sluthandlingen är det är att hunden ska söka sig nära. Jag vill att du ska söka dig nära mig och vara med mig. Och eftersträva det utan stress, utan konflikter. Så här kan det se ut, för det är oftast inte så att hundarna bara har en stapel med exempelvis jag är bara hungrig och så har jag inga andra drifter. Utan det blir nästan som de här bubblorna. Att de här andra drifterna kan ju fortfarande finnas kvar. Men när jag och Hugge kanske åker till hundklubben där vi brukar träna, då kanske hans bytesdrift, alltså bollen, leksaksengagemanget, kanske höjs ytterligare, för han vet det att det kommer vara massor med övningar nu där jag kommer få bollen. Och då brukar jag säga till mina kunder, det är som att man drar upp ett spisvred. Så att den här bubblan blir mycket större än de andra bubblorna. Och jag säger inte att det är fel. Jag säger bara att det är det här som händer i hundarna. Och jag tror att det är många som känner igen sig att det kan vara så. Försvarsdrift. Alltså hunden kanske börjar skälla när någon knackar på dörren. Spisvredet går upp. Den här kanske var där någonstans innan man knackade på dörren. Men när det knackade på dörren så hamnade hunden här. För att spisvredet gick upp i den driften. Könsdrift, det kanske är en tik som löper. Det kan ju vara vissa hanhundar som kan springa flera mil när de känner den där doften. Så det sitter ju verkligen starkt den driften i dem. Spisvredet går upp. Här tänker jag kring de här drifterna. Tänker jag att hundarna går upp i drift för att de får ett stimuli, men de vet inte riktigt hur de ska ta ner den, för de vill ha en sluthandling i den driften. Och det är vårat ansvar att se till med de här olika könsdrift, försvarsdrift, de här olika
drifterna, att se till att du får inte en sluthandling där. För det kan ju faktiskt bli ett problem i samhället om hunden ska få åka och para sig med vem den vill för att de känner en doft i byn liksom. Där vill ju vi gå in och styra av ändå kanske. Eller att hunden försvarar sig mot någon. Det kan ju vara ett barn eller någon som är jätterädd för hund. Det måste ju vi som hundägare ta ansvar för. Och då kommunicerar vi på det sättet så att den här bubblan ska minska. Alltså att driften går ner. Jag tänkte jag ska visa på... Nu ska vi se här. Jag ska visa på mina hundar. Nu hade jag frågor här också, men det blir inga frågor ikväll. Ni kanske får höra av er på andra sätt, på något sätt till mig eller studiefrämjandet. Men jag tänker att jag ska visa lite på min hund. Va? Vad säger du? Och då tänkte jag visa med de drifterna som vi har pratat om, hur man kan höja det för att sen vrida ner spisvredet så att det blir tydligt. Ska vi se om jag ska gå och hämta lite grejer här. Så. Nu är vi uppe på podiumet igen. Okej, hörni. Det här är en boll. Min hund älskar ju bollar. Han är helt galen i bollar. Ser ni det? Hör ni vad han vill göra? Han vill gripa det. Och han kanske gör det till och med. Då blir han jättenöjd. Han får alltså sluthandling i bytesdrift. Han är duktig. Och då kan man ju leka med dem för fullt. Och då vet vi att bubblan, vad har vi den? Där har vi den. Då vet jag nu att den är mycket större än det andra. Och då vill jag kunna påverka honom till att såklart leka. Och det är klart att vi ska kampa och ha roligt. Men jag vill ju sen kunna få så att... Vad har vi den någonstans? Den här sociala blir större då. Då vill jag kunna reglera det här spisvredet. Och det gör jag genom att kommunicera med honom. Och då vill jag att sluthandlingen i social drift, det ska ju vara att vara mig nära. Jag vill ju ha honom nära då. Jag vill inte ha honom ledsen och jag vill inte att han ska ta avstånd. Utan jag vill att han ska vara hos mig för att jag är jag. Hej, vad du är så fin. Jag ska dra upp honom på ett annat sätt. Dra upp honom ännu mer i drift. Pass på. Sitt. Ni ser, han är jättesugen på bollen. Det är den som är störst. Ja. Duktig kille, duktig, jajamän, bra duktig pojke. Och det är så här vi ska träna då med hundarna för att driva upp så att det blir roligt och engagera dem. Men för att i nästa sekund säga att vet du vad, nu är leken slut. Du, så fint, på minsta möjliga sätt. Bara helst genom att viska för att jag är jag. Så vill jag att hunden ska känna att den ska vilja vara med mig. Och vara i balans. Utan att pipa, utan att gnälla, utan att bli frustrerad. Det tänkte jag visa med Hugger idag. Vad duktig du är, Hugger. Han är min förebild. Han brukar vara med mig på många olika föreläsningar och många olika kurser. Det tror jag att ni som tittar idag som har varit hos mig på kurs. Ni får gärna skriva i flödet sen efter den här föreläsningen och berätta om Hugger. Och hur han faktiskt inspirerar. Trots att ibland att era hundar gör utfall mot honom. Så bryr han sig aldrig om det. För han är väldigt trygg med mig. Han trivs med min kommunikation. Och vara mig nära. Jag ska även visa med en annan hund. Jag har två hundar. Det här var ju chefen. Och han är 5 år. Och nu ska jag visa på en som är 1 år. Och det här är ju en brukshund, chefen. Och den här hunden som jag har här. Han är lämplig för att pröva som polishund. Så han har gjort många såna här mentala tester och såna utmaningar. Där han visar att han har fina egenskaper för att kunna bli en tjänstehund, en polishund.
Och jag är jättestolt över honom. Han är så himla fin kompis. Han är min bästa vän. Men nu får han gå ner en stund så ska jag hämta den andra hunden. Komma. Oj, nu blev det min förstånd. Kom, ta vad i bollen. Nu ska vi se här. Han känner bollen, hörni. Ja, hämta den då. Bra, duktig Fish. Jättebra. Han kände bollen, han var sugen på bollen. Alltså, bytesdriften blev ju stor där. Han tycker det är roligt. Och jag brukar leka med honom också jättemycket med bollar. Han tycker det är jättekul. Det här är en jaktspringer. Han är som sagt var 1 år. Jag tränar honom mot specialsök. Den andra hunden som ni fick se tidigare, honom har jag tävlat i de flesta grenarna. Jag tycker det är jätteroligt att tävla och vara ute och träffa er på tävlingsområdena och kunna inspirera utifrån den sociala driften och visa att man faktiskt kan kommunicera på det här sättet. Swish, han är en specialsökshund och jag tränar honom för fullt och han jobbar också i mitt företag. Och jag vill även inspirera med honom och visa även med honom att man kan kommunicera på det här sättet. När vi kommunicerar på det här sättet så vill vi gärna helst inte ha några såna här strypkoppel eller liknande. Utan vi vill gärna att det ska vara ett stumt halsband. Swish! Kom! Jag tror inte vägen, jag springer med den. Vänta här. Duktig. Ja, du är jätteduktig. Vi vill gärna ha halsband som är breda. Och det här är ett halvstryp som man kan sätta fast så att den blir stum. Alltså så att man inte kan dra på något sätt eller strypa hunden. Vi vill gärna kommunicera genom att viska. Och med hugger nu den andra chefen som jag visade så visar jag lite mer med rösten. Och genom att jag tar i honom såg ni. Nu ska jag visa lite mer med koppel på den här hunden. Ser ni nu bara genom att jag tar i honom och sätter på halsbandet så kommunicerar han med mig. Så jag ska ta av det igen. Ser ni öronen? Jättefin. Öron. Jättefin. Åh, Swish, vad fin du är. Kom. Swish. Jag tror att han vet efter bollen. Kom, Swish. Här. Ser ni att jag är väldigt lugn? All hantering, både med hästar och hundar, ska vara väldigt lugna. Oavsett hur stressad eller uppjagad hunden är, eller balanserad, så är jag alltid väldigt, väldigt lugn. Åh, vad du är fin, Swish. Här sätter jag fast halsbandet, så nu är halsbandet stumt. Och då tänker jag så att om hunden går upp i varv, alltså någon av de här bubblorna brukar bli större då, som nu. Nu tror jag att han har lite mer förväntan på bollar. För det fanns en boll här som han hittade som jag tog av honom nu. Den här hunden har ju också väldigt mycket jakt i sig. Som ni ser håller jag ju på att utbilda honom till specialsökshund. Så han tror att han ska söka här nu också. Alltså han ligger i en drift. Alltså han ligger inte i social drift. För social drift var ju att vara mig nära. Och då kan jag kommunicera precis som med hästarna. Och då tar jag kopplet och eftergift. Nu blev hunden lugn. Det är väldigt trevligt. Då brukar jag säga till mina kunder så här, var lugn, andas lugnt. Det jag ofta kan se på promenaden är att man kan ta i öglan så här och så vill man nästan vrida upp den så här, gärna vid ett hundmöte, och så stramar man ofta. Så tänk på det nu när ni går ut på promenaden efter den här föreläsningen. Hur ser kopplet ut när ni går med hunden? Skriv gärna det i flödet också och studiefrämjandet här. Fick ni någon aha-upplevelse med att kanske ha en mera glad mun? Det här brukar jag säga är glad mun på kopplet. Jag vill att vi ska eftersträva att ha en så glad mun som möjligt. Pendla med armarna när vi är ute och går. Slappna av i händerna. Ungefär som i hästvärlden.
Tänk att du har fågelungar i händerna. Du vill inte strypa fågeln, men du vill inte heller att fågeln ska flyga iväg. Lugn och avslappnad. Och ta djupa andetag. Vi gör det igen. Rörelse. Gå. Han hamnar i en annan drift nu. Och stramar och vill mer ut. Jag tar i tygen eller i kopplet och reglerar. Eftergift. Fint. Åh, du är så fin. Åh, swish. Åh, vilken duktig. Han hamnar i jobb igen. Då kan jag antingen ta i kopplet eller så kan jag säga till honom med rösten också. Så nu kan jag pröva med rösten och säga till. När han hamnar lite i jobb här så ska jag visa er när jag säger till med rösten. Ah, du. Jättefin. Ah, du. Fin. Åh, vad du är fin. Jag tycker så mycket om dig. Du är så fin. Du är min bästa vän. Det är min swish. Du är så duktig. Nu stärker ju jag den sociala driften. Och det är här någonstans jag tänker att han och jag blir ett. Där han vill vara mig nära. Fin. Du är så duktig. Du är jättefin. Nu ska jag ta av honom kopplet och halsbandet. Så ska ni få se även när jag kommunicerar utan det. Och den här hunden tycker ju väldigt mycket om att springa. Han vill ju heller inte vara stilla. Och han är dessutom bara ett år gammal. Så han är ganska busig av sig. Vilket han ska vara såklart. Men jag vill ändå säkerställa att han inte rusar och springer över vägen. Eller gör någonting som kan vara farligt i samhället. Du. Fin. Och du är så fin. Du är jättefin. Åh, jag tycker om dig. En hund som upplever obehag eller tycker någonting är läskigt eller jobbigt söker sig aldrig nära dig. Men en hund som är trygg och i balans vill söka sig nära. Och de vill känna sig trygga. Och det gör en hund när den ser ut så här. Då känner sig hunden väldigt, väldigt trygg. Och tycker att det är väldigt, väldigt behagligt. Så jag har röstat för att vi nu ute i landet ska diskutera och visa lite mer och prata lite mer kring den sociala driften. Hur kan vi bygga det här huset med den här grunden så att den blir riktigt, riktigt stabil? För att sen såklart leka och göra övningar med bollar och godis. Men att vi kan återkomma till grunden om vi skulle hamna i ett läge som känns som att det kan ställa till det i samhället på något sätt. Så kan vi hamna i ett läge där vi kan kommunicera med hunden på bästa möjliga sätt genom den sociala driften. Helst genom att viska. Men det måste också få vara okej att vara nybörjare på det här. Att faktiskt få prova och faktiskt känna sig lite trubbig. Precis som i hästvärlden. När man börjar med hästar så är man oftast lite trubbig. Man kanske inte är så lugn och så tydlig. Men man försöker alltid. Och samma sak tänker jag i hundvärlden. Att det måste vara okej att få pröva det här. Kom ihåg att jag har hållit på med hundar och hästar i hela mitt liv. Och jag är här för att inspirera er. Så det tycker jag är jätteviktigt att ute nu i samhället så ska vi tack vare studiefrämjandet nu och hundens vecka så ska vi peppa varandra och höja varandra istället för att nedvärdera varandra eller säga tråkiga saker till varandra. Så ska vi höja varandra utifrån det här och hjälpa varandra att vara bollplank så att den sociala driften höjs mer och mer hos varje hundekipage. Swish är också testad för att kunna jobba som polishund. Och trots sin ringa ålder så har han visat otroligt fina kvaliteter. Som visar hur fin aveln funkar i Sverige. Och hur många duktiga uppfödare som finns där ute. För så är det ju faktiskt. Jag hade ju aldrig kunnat stå här idag om inte jag hade fått tag på väldigt, väldigt fina hundar. Så jag är otroligt stolt över att få visa både min schäfer Hugger. Och min fina jaktspringer Swish. Så nu har ni sett dem.
Jag hoppas ju också någonstans med den här föreläsningen att det jag har visat utifrån den sociala driften och utifrån min erfarenhet kunna inspirera er där ute i landet. Både när det gäller halsbandet, att försöka använda ett stumt halsband tänker jag. Och se, kan man kommunicera på ett annorlunda sätt då? Jag tänker mina stumma halsband, de sitter så att de sitter ganska tajt så här. Jag låter inte, eller jag vill helst inte att det kan finnas en risk att halsbandet glider av huvudet. Utan jag vill gärna att det ska sitta, och det är för att jag ska kunna kommunicera på minsta möjliga sätt när jag tar i min hund. Och som sagt var, jag tror att det är många hästägare som känner igen sig när jag tar och ger eftergift och när hunden svarar. Och jag ger förtroendet med löst tygel, så känns det ganska bra. Alltså ta, eftergift, och ni ser en hund i balans. För att i nästa sekund kanske ta fram en boll. Ser ni skillnaden på honom nu? Hur han spänner sig, öronen åker fram, han hamnar i en annan drift. Men då vill jag kunna reglera den utifrån social drift. Och då tar jag halsbandet och kopplet, och då börjar han andas mer än normalt. Alltså med magen med öppen mun. Och så tänker jag att vi hundägare och hunddressörer ska kunna jobba med att försöka eftersträva att de här drifterna är så jämna som möjligt för att verkligen bygga hundens alla egenskaper. Men att den sociala driften ska vara den största. Alltså den här bubblan som vi tittar på här ska vara den som betyder mest för hunden. Det ska inte betyda mest med en godbit eller en boll eller liknande. För då är risken att vi hamnar i ett läge där vi hela tiden måste ge det för att hunden vill komma till er. Eller för att den vill kanske komma på en inkallning eller vara hos er. Jag vill så gärna inspirera er med att ni ska kunna få vara ni genom att kommunicera. Och såklart ska ju hunden få så mycket som möjligt leka och busa med bollar. Det är ju bara roligt. Men här ser ni också när han får bollen att han hamnar i en annan sinnesstämning. Hans visvred går upp. Han blir mer taggad och gasad, och det är ju bara roligt. Men sen ska vi också kunna vrida ner det visvredet. Det här var kvällens föreläsning kring relation och kommunikation. Där dels har jag visat lite utav mig och min mans eller våran familjs resa med våra hundar som vi har tagit hem. Och det här är bara som sagt var att skrapa på ytan. Jag vill så gärna dela med mig till landet, och jag tycker att Studiefrämjandet gör det föredömligt med att ordna med den här streamade föreläsningen. Så att vi får möjlighet att visa och kunna inspirera med våra erfarenheter och kunskap. Så att nu har jag skrapat lite på ytan och visat hur vi har utvecklats i våra tänk, där ni såg min man som kladdade mycket på huvudet där på en chefer. För att vi förstod att chefen gjorde någonting, men vi förstod inte riktigt vad det där betydde. Medan som idag så räcker det med att jag tar i tygen eller i kopplet, och jag får faktiskt en hund i balans genom att göra det lilla, alltså viska fram kommunikationen. Det här sättet tränar jag på, alltså tränar kommunikationen, och det handlar egentligen mest om att jag tränar mig själv i den här kommunikationen. Det gör jag mest inomhus utan stimuli, utan att hunden går igång på olika saker. Så jag vill inte att man tränar på det här utomhus på den här värsta hundpromenaden. För risken är så stor då att du inte pratar finska, utan du kanske pratar italienska och din hund pratar finska. Och där vill jag ju så gärna att ni ska förstå varandra utifrån hanteringen. Så det börjar jag alltid med i lugn och ro, i lugna miljöer. Exempelvis då hemma. Att försiktigt jobba med hunden. På minsta möjliga sätt att viska fram den här kommunikationen så att hunden ska vilja vara hos er. Du är så fin. Ja. För det är en härlig känsla att kunna vara ett med sin hund. Och att hunden vill vara hos den fastän den har en boll eller någonting annat. Så är vi alltid ett team. Det är väldigt härligt. Så jag hoppas med den här inspirationen
att jag inspirerar då, som sagt var, med min resa och min familjs resa, och att ni har fått se lite när jag hanterar mina hundar och hur det kan se ut utifrån den här kommunikationen. Att det handlar om att vi ska vara väldigt lugna. Det handlar om att vi ska andas lugnt. Och vad du är så fin. Andas lugnt. Och det handlar om att vi ska hantera våra hundar utifrån social drift. Som sagt var, jag hoppas att den här föreläsningen har inspirerat. Ni kommer, om ni vill, kan ni ställa frågor eller om ni undrar någonting, tänker jag, i flödet. Det hade jag ju som nästa bild här, såg ni. Så gör gärna det, så kan jag och Studiefrämjandet hålla lite utkik. Vill ni ställa några frågor annars till företaget Working Dog Stadius, så har vi också olika kurser och andra utbildningar hos oss där vi har specialsök, vi har avancerade spår, vi har tävlingslydnad, vi har funktionell lydnad och vi har den här kommunikationskursen hos oss. Det som är skillnaden hos oss är att hos oss vill vi gärna att man ska veta hur man kan hantera hunden utifrån den här sociala driften. Vi vill gärna ha det som grunden innan man går andra kurser. Och det är för att vi vill gärna att hunden ska hålla så mycket som möjligt i balans. För att en hund som är i balans, eller en häst som är i balans, eller ett barn som är i balans, tror jag har lättare att ta emot uppdraget eller uppgiften. En hund som är väldigt upphetsad och kanske inte riktigt andas djupa andetag upplever jag har svårare att ta in informationen. Och därför tror vi att det är så viktigt att man får gå den kursen först. För att ha en hund i balans, för att sen lägga på de här cirkuskonsterna som är jätteroliga, som vi ska fortsätta att göra såklart. Vi har även sökteam som jobbar för oss, som jobbar med att söka efter vägglöss och narkotika här i Norrland, vilket vi är jättestolta över. Och vi har även blivande Dog Stadius-instruktörer, hej, som jobbar med att utbilda i den här kommunikationen hos alla hundägare som vill komma till oss. Så att jag skickar med till er ute i landet, varmt välkomna på kurs, eller varmt välkomna, det är så fin, varmt välkomna till att höra av er om ni har några frågor eller undrar någonting, eller om ni skulle vilja veta mer om det här. Och med det så tänker jag att jag är färdig med den här föreläsningen. Återigen, tack snälla för förtroendet. Tack för att jag har fått visa mina bästa vänner här ikväll. Hoppas att vi ses på någon tävling eller på någon hundmässa eller på något annat liknande här framöver i framtiden. Miriam Hopp Stadius och Working Dog Stadius tackar så mycket för ikväll. Tack!